Så jag tänkte göra dynamik 217. Det är en bil som får på en väg och så ska den föra upp för en liten backe. Och det står att den här backen är 6%, som vi skissade. Så betyder det bara att här, så den här vinkeln ges av tangens täta lika med 600 delar. 6%. Då kan man slå in det på miniräknaren. Täta lika med arctan 600 delar. Och det blir ungefär 3,4 grader. Så det här var bara ett trassligt sätt att säga att det är 3,4 grader. Och då står det att här är accelerationen konstant. Minus g sin täta. Då kan det första man kanske vill göra är att räkna ut vad blir det. Så det här blir då sinus av det där gånger 9,82. Då slår jag på miniräknaren så blir det minus 0,588 meter per sekund kvadrat. Det vill säga här är det ingen acceleration och här är det acceleration. Men den är konstant. Det är angivet i uppgiften. Så man kan säga att det här kallas att det är inte konstant acceleration hela rörelsen. Här ändras ju här. Men det är vad man kallar bitvis konstant. Det vill säga hela den här biten är konstant. Och hela den här biten är konstant. Så vi kan använda våra metoder för att göra konstant acceleration i det här problemet. Bara vi använder en annan acceleration här än här. Sen är hastigheten, den ursprungshastigheten som den har här, är angiven i kilometer i timmen. De flesta ska kunna konvertera det. Har jag glömt bort det med, så är det ungefär så här. Att det är är det 100 kilometer. 100 kilometer är 100 000 meter. Och en timme är 3600 sekunder. Så det här blir 100 km i timmen blir, om man slår in på min räknare, blir det 27,8 meter per sekund. Och nu har vi nu ska vi räkna ut vad är hastigheten, eller farten om man ska vara petig, efter 10 sekunder. För man kan ju använda formen direkt, men jag brukar, det är en bra övning att göra det från scratch. Man vet att A är dvdt. Det vill säga, om jag skriver om det här så får vi att dv lika med A dt. Och då kan vi integrera bägge sidorna. Så här enkelt görs för ursprungshastigheten är inte 0, utan vi integrerar från V0 till V. Medan tiden kan vi lika väl sätta igång klockan vid t lika med 0. Så den här integralen, eftersom det här bara integralen av en funktion som man kan säga 1, så blir det en linjär funktion. Från linjär funktion V, från V0 till V. Medan det här blir bara om A är konstant, så man flyttar ut det. Så det här blir A gånger T, linjär funktion. Och det här blir alltså att det här blir V minus V0 är lika med AT. Det vill säga V är lika med V0 plus AT. Och man skulle förstås kunna ha använt den här formen som en given formel. Men jag rekommenderar inte att göra det. Så slår vi in accelerationen, så stoppar vi in hastigheten, så tiden 10 sekunder. Så får vi V är lika med 21,9 meter per sekund. Och nu var det kanske något svårare fråga. Vad är när vi har gått en sträcka? En ursprunglig sträcka, om vi sätter den bara där vid S0. Så vad är hastigheten? Vad är farten? Och nu vill du ha en parameterfri relation. Det vore enklast att inte börja hålla och gå via tiden. När man får en fråga om vad är hastigheten som funktion av avståndet. Men parameterfria får vi så här. V är dst.
Vi vet samtidigt det här. Så från de här två så får vi två formler för dt. Så vi kan först utlösa ut dt från den här. Så dt är dv genom a. Och så från den här att dt lika med ds genom v. Då ser vi att de här måste vara lika. Det vill säga dv genom a lika med ds genom v. Och då gånger vi upp det så får vi v dv lika med a ds. Och den här formen kan man också ta som given om man vill. Men det är bra att komma ihåg att den följer verkligen bara från de här två grundformlerna. Så integrerar vi det här. Så får vi integral här, integral där. Då blir den här integralen av v är v kvadrat genom 2. Så tar vi det från v 0 till v. Så de här integrationsgränserna. Så tar vi här, blir det här, vi kan flytta ut a, så blir det här verkligen bara, det blir a utanför, så blir det s minus s 0. Så a här framför. Så om man skriver ut den här biten så blir det v kvadrat genom 2 minus v0 kvadrat genom 2. Så om man gånger upp tvåan så får man v kvadrat lika med v0 kvadrat plus 2a s minus s0. Om man verkligen vill kan man plocka den här formeln också. Från sin formelblad eller var som helst ifrån. Men nu såg vi hur den uppstod så att säga. Vi kommer bara från de här två ekvationerna. Sätt att det här dt lika som man fick den här ekvationen. Sen gör integralen. Och nu har vi allting för vi har v0. Vi har a. Och sträckan var given som 100 meter. Så på vänner får vi att det här blir 25,6 meter per sekund. Och eftersom accelerationen är negativ så avtar den här hastigheten konstant, alltså den konstant negativa accelerationen. Så man kan också fråga sig, är det här ögonblicket före eller efter det här ögonblicket? Det kan vara någonting att tänka lite på. Vi kan också göra en snabb skiss av hastighetskurvan. Att hastighetskurvan, kommer att det här är själva situationen, att det kommer en bil här och den kör och den får upp hit. Man kan rita som en endimensionell rörelse utefter den här linjen. Så kan vi rita en ST-graf och en VT-graf. Så VT-grafen måste se ut att den är först noll ändring i hastighet. Det vill säga hastigheten är inte noll, men den ändras inte. Och sen så börjar den avta med konstant acceleration. Det vill säga lutningen på den här är konstant. Nu ser det en rät linje. Och det vill säga att vid något tillfälle om det fortsätter så här så kommer bilen förstås att stanna. Men vi har inte kommit fram dit än för vi började med den här hastigheten. Och den har bara gått ner en liten bit här. Märkbar bit men inte något. Så vi är här någonstans kan man säga i bägge fallen. Men vi ser att det här fallet, eftersom det är högre hastighet här, så måste det här inträffa tidigare. Så någonstans här har man kanske 25,6. Och någonstans sen så har man kanske 21,9. Så det här är alltså två ögonblick som inträffar efter bilen har kört upp för backen. Och skulle vi vilja rita läget, så kan vi, om vi skulle mäta läget från, om vi skulle säga 0 här. Ursäkta, om vi skulle säga 0. Jag ska sätta den här till 0. Så ser vi att läget, först rör den sig med konstant hastighet, det vill säga läget blir linjärt. Men sen efter den här punkten där det börjar, när vi kör upp i backen, så slutar läget att bero linjärt, utan det blir en parabel. Så det börjar inte direkt då bli platt eller så, utan det börjar avta. Så vi är någonstans i den här biten, i de här två ögonblicken, som motsvarar de här hastigheterna.